Hej på er och välkomna till en ny video. Idag ska jag visa upp en ny kollektion från Semilac. Den här kollektionen heter Soulmate Mix och består av de här pastelliga färgerna. Så idag ska jag visa er de här färgerna och jag ska swatcha dem också så ni får se hur de ser ut. Först har vi färg 384 och den heter Lavender Flowers och den är en väldigt ljus lila färg. Superfin och jättevårig och somrig. Sen så har vi 385 Pastel Pink Sky och det här är också en väldigt ljus rosa färg. Jättefin den också. Och de här färgerna som ni ser är väldigt pigmenterade också, vilket är superbra. Sen så har vi 386 Blue Cloud, en jättefin baby blue. Sen har vi 387 Mint Refresh. Och som ni ser, det är en väldigt mintig och fin grön. Och den sista är 389 Coconut Ice Cream. Och den här är mer transparent och vitaktig. Och på min swatch så har jag gjort den nedre delen med ett lager och den övre delen gjorde jag två lager på så att man ser skillnaden. Så här har ni alla färgerna från den nya kollektionen. Så, tack för att ni har kollat på den här videon. Om ni har några frågor om Semilacs produkter så ställ dem i chattfunktionen på Semilacs hemsida. Om ni vill se hur man kan använda Semilacs produkter så kan ni börja följa min YouTube-kanal. Och det finns det en länk till här. Tack för att ni har kollat. Hej då!